Hej, välkomna till Ställdalen. En liten by i Ljusnarsbergs kommun. 400 invånare. Vi har största industrin i Ljusnarsberg här. En pappersbruksindustri. Tyvärr är väl byn lite avfolkad just nu. Men i våras fick vi Folkets trädgård. Så nu är det inte längre en okänd by. Jag heter Tyra Lundell. Och jag heter Arno Wilting. Och jag heter Elin Hector. Byalaget i Ställdalen har ju varit aktivt under lång tid. Sen var vi några stycken, fler än oss som står här, som fick den här idén om att vi ville skapa en mötesplats. Och vi presenterade det för byalaget, så byalaget i Ställdalen är avsändare av det här som vi ser bakom oss. Välkomna. Ja, så det här är ju Barnens trädgård. Och det är du, Elin, som har hållit på med mest. Så kanske du berättar lite om det. Vi har en jättefin förskola i Ställdalen, en nybyggd förskola som heter Åstugan. Och de har varit med från början. Alltså tidigt i våras när vi fick den här idén så grundade vi det hela med föreningslivet i Ställdalen. Och med boende och lokala aktörer som förskolan. Så när vi fick klartecken från kommunen att vi fick upplåtelseavtal på den här gräsytan, då var det bara att sätta igång. Och då var förskolan, de har varit med från första start och förodlat bönor och ärtor, kommit hit och planterat solrosor. Allting som är på den här ytan ligger förskolan bakom. De har målat pallkragar tillsammans med oss och så. Så att det har varit härligt att se barnen ta plats här. Ja. För att ja, vi tycker det är ju så viktigt att fokusera också mest på barn. För att om vi pratar om framtiden, det är en stor del av varför vi har gjort det här. Är, barnen är framtiden av Ställdalen. Och det är ju så att mest av ungdomarna, de flyttar bort. De vill inte stanna kvar i en landsbygdsby. Och om vi har lite mer aktiviteter och evenemang och en plats för dem att vara, då är det också lättare för dem att ha en koppling till deras hemby. Så det är också en grej som kanske kan hjälpa att få dem tillbaka efter de har varit ut i livet och sen kommer tillbaka och trivs här i Ställdalen. Ja. Vi har ju väldigt mycket aktiva föreningar i Ställdalen. Vi har Ställdalens naturstudieklubb, vi har Ställdalens fotoklubb och vi har SAIK idrottsföreningen, vi har PRO och vi har byalaget. Det finns alltid någonting att vara med i om man vill göra någonting. Ja, men det har ju varit hela förskolan. Pedagogerna har varit underbara att samarbeta med. De har bara sagt ja, vi kör. Så att det är ju, hur många barn är det som går på förskolan i Åstugan? Men det är väl... Det är ju tre avdelningar, så det var kanske... 30-40 år? Ja. Det var minst du, Elin, tror jag. Du som... Men vi har dragit upp väldigt mycket hemma i vårat växthus. Men barnen, de hade ett frön själva på förskolan. Och vi ville att det skulle vara blommor till dem. Och titta på solrosorna, vad höga de har blivit. Ja. Då tror jag det är jättehäftigt att se hur fort det har gått och... Ja, den här är rolig. Jag tycker vi ska vara lite pedagogiska. Ja. När barnen var här en gång så hittade de, vad heter det nu, inte kaninlort utan harlort här på bolbanan. Och det var bara att fylla en kruka med jord och lägga ner dem. Och så ser man vad haren har ätit för något. Verkligen. Det var jättefina samtal om barnen tänkte, kanske det kommer upp harar? Eller vad är det? Vi får ju skörda på här tillsammans. Alla är välkomna att ta för sig av det som växer. Och särskilt då förskolan har ju sagt att ni måste komma hit och skörda majs och allt annat som de har odlat. Men sen så har vi tänkt, vi ska ju åka iväg och köpa lite vackra höstperenner, sånt som kan få stå och vara fint här även i höst. Vi kommer göra nedslag, det kommer fortsätta hända saker i Folkets trädgård under hösten. Bland annat nu på lördag, det närmsta, då blir det ett till samtal om Ställdalens framtid, Arno, som du ska hålla i. Sista av tre samtal som vi har haft här i Folkets trädgård, var vi fokuserar på Ställdalens framtid. Så vi har haft olika ämnen och vi har frågat de som har kommit, hur de tycker att framtiden ska se ut
i Ställdalen, och det är ju en viktigt samtal som vi kan ta med också i vidare utvecklingen som kommer i Ställdalens byalag. I samarbete med kommunen så kan vi också för nästa år planera bättre grund, en stark grund. Det är det som är hela grunden varför vi skapar den här mötesplatsen, att det ska finnas en plats där de människor som bor i Ställdalen kan träffas och samtala om vad vill vi med våran by, hur kan vi skapa ett mer hållbart samhälle. Det är väl ett fokus som vi som arrangörer verkligen har försökt hålla genomgående i programpunkter och i det här arbetet, det medvetna arbetet med förskolan, att det liksom börjar där, att landa tankar kring hur vi kan skapa en bättre, hållbarare värld. För det behöver vi prata om. Vi kan faktiskt börja med att gå bakom planket, för att där är även där ser vi också en sak som vi har jobbat med förskolan. Alla som har velat har varit välkomna att måla här. Vi har haft två öppna så här, prova på tillfällen med handledare, där alla som kanske aldrig har provat att spraya stort eller måla stort har kunnat få pröva. Men sen har det även varit öppet, så att det är ju liksom, det har varit människor som har kommit hit och målat. Man har varit glad, kommit en morgon och bara wow, en ny målning här. Ja, men just nu kan vi titta på några bilder som är från förskolan där. Vi bad pedagogerna på förskolan att tillsammans med barn en och en eller två och två göra skisser på hur de skulle vilja ha en naturlekplats. Sen har vi försökt återskapa. Kanske, det har blivit kanske 5 eller 6 sådana. Men det är under utveckling. Det kan bara bli mer av det. Men det här tycker vi är ett viktigt sätt att jobba. Och ett roligt sätt att göra barns röster hörda. Trästockarna. Sen kan vi kika här nere också på ett insektshotell. Ja. Det är fint. För det gjorde vi en gång. Vi har ju haft så evenemang under sommaren, ungefär 40 programpunkter varje torsdag, fredag, lördag i hela juli, augusti. Vi har försökt att liksom få det till olika åldrar. Kommer du över då? Ja. Så det här var ett tillfälle i juli där barn och föräldrar kom och byggde insektshotell, så det hoppas vi är bebott och blir bebott här framöver. Så är ju hålen igenmurade. Det tyder ju på att det finns någon innanför. För där ligger det larver som förpuppas och sen kommer fram när det blir varmare igen. Ja, så det här delen, det var inte planerat från början, eller jag menar hur sen ser ut. För att plan var att, hur heter de, pallar? Det visste vi, de hållade på med arbete vid spårväg. Så vi hade frågat om vi kunde ta dem, så då tänkte jag, men det kunde vi göra en scen av. Alltså vi har ju fått, allting har ju vuxit fram allt eftersom här. Och så, vi hade konserten i augusti, ja, men då byggdes vi upp scenen här i slutet av juli. Och vi har fått så mycket sponsorhjälp av lokala företag. Och det är ju ett sätt som är väldigt roligt, tänker jag, för alltså att man kan vara med på olika delar. Man kan vara med och arbeta praktiskt, men man kan också som företag vara med och sponsra den här idén. Och det har varit väldigt roligt att höra sig för omkring i samhället här. Att många har tyckt att det här låter som en rolig grej. Vi har ju haft drygt 40 programpunkter. Ja, säkert. Ja. Och det är ju tillsammans med föreningslivet som Tyra. Liksom, då hörde vi av oss till er, fotoklubben och naturstudieklubben. Och så kommer ni med en idé om, ja, men det här, kika på insekter. Eller makrofotografera med fotoklubben. Det är idéer som har vuxit fram utifrån vad finns här i Ställdalen. Men det har varit väldigt roligt att liksom verkligen fånga upp det som... Eller det har varit vår ambition, och jag tycker att fånga upp det som finns här. Och göra programpunkter utifrån det. Ja. Och eftersom det är så mycket som händer så blev det många programpunkter. Ja. Föreningen tänker ju fortsätta som vanligt. Vi har ju förmånen att få vara möten på Bruksgården, och där är det en stor sal, så där finns det gott om utrymme. Men än så länge så har vi ju haft våra möten här i trädgården. Vi var ju med på Graffitins dag också. För första gången i Sverige så firades Graffitins dag 1 augusti. Så det var en ära för oss att få vara del, för det var ju så här väggar som har funnits länge, som Snösätra och andra.
Så Ställdalen var minst, men vi var med. Vi har ju kvar, vi har upplåtelseavtal till 1 juni, så fram tills dess så måste vi ta ansvar för den här platsen, att det fortsätter vara fint och att göra små nedslag. Så kanske en julmarknad, vem vet. Blir det snö kan man ju göra snöskulpturer. Så, vi får se. Men det... För det första så måste vi säga att det handlar ju nu för oss i byalaget och i föreningslivet här att samla ihop. Vad gav den här första sommaren? Verkar det som att människor här i trakten vill ha det här? I så fall kan vi börja prata om hur om det kan bli mer än temporärt. Men det är viktigt att vi är där nu, att vi har skapat en temporär mötesplats. Men det ska bli. Ja, jag tycker det ska bli permanent, tror jag. För att det känns, eller det är min upplevelse. Mm. Det är så många som har visat glädje över den här platsen. Så att det kan vi helt klart säga efter den här tiden. Att det är många som har engagerat sig på olika sätt, eller hur, Tyra? Ja, och just det att den har varit öppen. Man har kunnat gå hit när som helst och gått runt och tittat på hur det växer. Och det har varit otroligt viktigt. Och det, jag sa just, tänkte för en stund sedan, att för oss som är plus 70 har ju den här sommaren varit rätt så enahanda. Men hit har vi ju kunnat gått. Här har vi ju kunnat umgås och vi har fått lyssna på fin musik. Det har varit helt fantastiskt. Det har varit jättefint för oss som har varit här från början och sett hur fler och fler människor också känner sig delaktiga. Hur ser man? Det ger någonting när man jobbar på någonting som är större än sig själv. Och det tror jag människor har känt lite också. Att då de förstår att det här är inte någon som lägger pengar ner och bara gör det. Nej, det är vi som har gjort det tillsammans. Det var en stor samarbete. Yeah. Och det på ett sätt ganska lätt hur det gick. Mm. Det bara gick. Det var inte, jag menar, det var mycket jobb, men det gick lätt. Vi har ju jobbat ideellt med det här. Vi har ju sökt och fått bidrag från regionen, från kommunen, från Bergslagens Sparbankstiftelse. Vi har sökt Ung Peng för arrangemang. Så att vi har varit noga med att betala de kulturarbetare som vi har engagerat här. Men vi som har arbetat med det, vi har ju gjort det här ideellt. Möjligtvis så ger det en känsla till människor också att det här driver vi för att vi vill. Vi har ingen annan tanke med det, utan det här, annat än att det här känns viktigt och roligt. Sen har jag tänkt mycket på en sak. Jag flyttade ju från Örebro och var väldigt mycket på familjecentralen, något som vi hoppas ska bli av i Ljusnarsberg också. Fantastisk plats, det här att kunna komma som förälder med sina barn till en plats där man kan känna sig som hemma. Jag saknade det, eller jag tänkte att det här kommer jag sakna så mycket. Jag tror i efterhand att det har varit en drivkraft att skapa den här platsen. Och sen när vi var här och byggde de här konstplanken, det var riktigt, riktigt heta dagar där i slutet av juni. Det var så varmt och jag tänkte, det här tycker mina barn som är 3 och 4 är riktigt jobbigt. Vi var här 3 dagar i rad. Och så tredje dagen så sa den lilla 3-åringen så här: jag är hemma i folkets trädgård, sa han. Och jag bara lyssnade vidare och sa: när vi jobbar här, då bor jag här. Och det var så här, det där har följt med mig sedan dess. Och funnits med liksom i varför det här är viktigt. Och inte bara för mig, utan för att jag hoppas att det här kan bli under sommaren och framöver en plats där man... För jag tror att det är viktigt att ha ett hem, men det är också viktigt att ha en plats utanför sitt hem där man kan känna sig så bekväm. Att det inte behöver vara så svårt att komma iväg och umgås med andra, utan att... Så Nanook, han satte liksom ord på det.